Jag tänker precis som er. Det är ett jävla kaos här hemma. Alltså jag vet inte hur vi hamnar här hela tiden. Vad sa du? Hur hamnar vi här? Du städar inte efter dig. Allt det här är samma del. Nej, vänta lite nu. Och det här är mat och sånt från igår. Jo, när du hade dina kompisar över och gjorde the last life on livet. Ja. Då var det lite fest här igår, det är det du försöker säga, eller det är glassbåta, det är Pepsi. Ja, nej, men absolut. Vi tror lite nyanserat. Vad sa du? Du hade typ 8 kompisar över, ni levde lunch och live on livet, hej. Och jag fick en luftbubbla där i halsen. Så hey. Jag kan i alla fall säga, jag vet inte hur vi hamnar här, jag fortsätter på det spåret. För att jag vet inte hur vi hamnar här, John, och jag börjar bli trött på det faktiskt. Alltså jag börjar bli trött på att det ser för jävligt ut hemma hos oss hela jävla tiden. Vad sa du? Du ska behöva städa efter mig varje gång. Är det du säger? Hörde du inte? Alltså jag håller på att tappa det på riktigt. Vet ni vad? Välkommen till en ny underbar jävla vlogg. Idag väntar faktiskt möte för både mig och John. Vi ska gå in i ett möte nu 10:00. Och sen får vi faktiskt se vad som händer idag. Men i den här vloggen ska vi prata om sömnrutiner för Ivy, vad som är nödvändigt och nödvändigt första tiden med en bebis. Vi ska prata om vad som är bra att tänka på när man reser med bebis. Jag har lovat er så länge, så den här vloggen, det måste bara bli av. Jag får sluta prata om städning och sånt, utan nu ska vi prata om Ivy och rutiner och prylar helt enkelt. Så välkommen återigen till en ny dag, nu blir det först kaffe och sen möte och sen ska vi fucking snacka. Ivy och John, kan ni vara lite tysta nu då? Nej. Du var tyst, jag var nu mår jag min skummade perfekta jävla kaffe. Och återigen, för er som bombar mig, de här muggarna är från Ibiza. Jag köpte den här på marknaden i Ibiza. Så de är tyvärr inte liksom nåbara, tänkte jag säga nu, utan jag köpte dem på en marknad där nere. Underbara. Jag vet. Men nu ska jag njuta den här kaffen. Solen fucking skiner idag, det var fan på tiden känner jag. Det har ju varit lite regnigt och så, och nu börjar jag känna att nu börjar det bli kallt. Men jag ska visa en så jävla mys overall jag köpte ett live igår. Kolla på det här. Och jag tycker det är så jävla svårt med storlekar. Ivy är ju enorm, tänkte jag säga. Men Ivy är ju också större. Hon är ju redan, alltså hon har ju storlek 68 nu, kommer vi börja använda. Så då var jag lite så här, okej, undrar hur länge hon har 68, vad ska jag köpa i overaller? Och jag tänker så här, vintern är ju lång, så nu köpte jag 74. Men den ser ju enorm ut. Men kolla på det här. Kolla hur jävla gosig. Alltså jag älskar den. Älskar den. Alltså tycker att den är så fin. Och öronen på, så jävla mysig. Det enda jag inte gillar, det är fötter. Alltså jag gillar inte det. Kan ha att göra med att min dotter är mycket längre än de flesta barn. Så att då blir det kanske att hon snabbare växer ur den, för att hon är för lång för den. Nu är den där ingen fara, för det är ju som sagt en storlek större än hon är idag. Men jag tänker liksom längre fram. Jag vet inte, jag har bara dålig erfarenhet av fötter. Men det kanske blir bra, annars tänkte jag igår, jag kan alltid klippa upp den. Det borde ju gå det också. Hej lilla Ivy och god morgon till dig. Hej lilla Ivy och god morgon. Hej lilla Ivy och god morgon. Hej lilla Ivy. Det blir allt så här, när man tar fram kameran på bilen, då ska hon vara lite cool. Hej Ivy. Hej Ivy. Hej Ivy. Hej Ivy. Hej älskling. Hej älskling. God morgon i alla fall Ivy och välkommen till en ny jävla dag. Nu har jag haft det här mötet, eller John och jag typ. Exakt. Ish, du tog hand om Ivy också. Men nu är det alltså dags att lägga Ivy för sin första nap. Nej men vänta älskling, jag måste berätta för dig. Vänta. Det var kul en gång. Men nu ska jag berätta som sagt hur vi gör. Så här är det, när hon har sovit en dag, när hon har sovit över natten. Jag ska berätta vilken tid hon går upp och sånt alldeles strax. Om hon vaknar till exempel 9:00 på morgonen, då brukar vi tänka så att när hon vaknar, då matar jag, då ammar jag. Och sen låter vi det gå typ 2 timmar och sen är det dags för hennes första nap. Och jag har ju fått hjälp av sovande barn, den här Instagramen som ni har här. Och det är hon som alltså har hjälpt mig att hitta de här rutinerna, hitta tillvägagångssätt som funkar för Ivy. Så det jag säger nu har ju funkat för Ivy. Så jag skulle säga det att när ni testar det här så kommer ni märka att så här, nej, mitt barn reagerar så här, eller mitt barn gör så här, eller mitt barn skriker när jag gör så här. Det är därför det är bra att ha daglig kontakt med då sovande barn, för att liksom
få den hjälpen som passar ert barn. Så det här har passat i alla fall oss och det passar Ivy. Och jag har märkt stor skillnad från att vi började med rutiner. Att hon är så mycket gladare, så lättsam, hon sover bättre på nätterna. Allting har bara blivit jäkligt bra. Plus att man får som förälder också egen tid. För att hon inte ständigt behöver liksom 100% att vi ska ha henne nära. Och det är jättemysigt att ha Ivy på sig. Men man behöver också lite egen tid. Och för mig har det funkat väldigt bra. Just för att Ivy får bättre sömn, jag får bättre sömn. Det har bara funkat bra för oss. Så vi säger nu att hon har vaknat 9:00, vilket hon gjorde idag. Då har vi ammat, jag har ätit frukost, vi har lekt, vi har varit i babygymmet. Nu har jag haft möte, men då har John liksom så här, stimulerat henne, så att ni fattar. Så nu är det dags för hennes första nap. Och nu är alltså 11:00, så det är 2 timmar efter att hon vaknade. Och det vi gör nu är att göra ordning rummet för natt. Okej hörni, den här delen är tillsammans med HelloFresh. Och som ni vet så har jag använt HelloFresh i många år. Och jag älskar HelloFresh. För det finns nu ingenting som gör min vardag så simpel, så okomplicerad och framförallt så god som HelloFresh. Jag kan säga det, hur det här funkar är bara så här. Ni går in på HelloFresh hemsida eller ni går in på HelloFresh app. Det är den jag använder. Där har ni massa olika recept att välja på. Premium recept, simpla recept, lite mer avancerade recept. Men det är också ni som väljer, vill vi ha det barnvänligt, är vi pescetarianer, är vi vegetarianer, vill vi ha det kalorisnålt. Nej men alltså, det finns någonting för alla. Så ni väljer vilken box ni vill få hem till er. När ni väl har valt det, när ni väl har valt det recept, så väljer ni då. Det passar med måndagar mellan 17 och 22, eller det passar med söndagar mellan 10 och 13 till exempel. Det är också ni som väljer. Och sen kommer då den här fantastiska boxen direkt hem till er. Och hur det här funkar, när jag säger att det är så simpelt och så enkelt, så är det faktiskt så här. Ni öppnar lådan. Ni får upp massa olika recept då, som ni har valt givetvis. Det är ingen annan som har valt, det är ni som har valt det här. Och då ser ni, till exempel den här veckan har jag valt sesampanerad lax, pannstekt medelhavskyckling och thailändsk kyckling och cashewwok. Det som är roligt med HelloFresh är att ni liksom lagar mat som ni kanske inte hade lagat annars. För jag vet inte hur man gör en thailändsk kyckling och cashewwok, men jag blir gärna inspirerad att lära mig. Och det är därför jag också älskar HelloFresh. Jag kan också säga en grej, det är också bra för er relation. Ni slipper det här tjatet och bara: John, vad ska vi äta idag? Men jag vet inte, jag är sugen på det. Jag är sugen på det. Och så bara, vi måste gå och handla. Nej, jag orkar inte. Och så hamnar man där, så blir det bara pannkakor till middag, förstår ni? Så att här får man bra jäkla mat på ett planerat och bra sätt. Förstår ni? Bara som det här sesamplanerade laxen. Bara en sån sak. Ni fattar. Det som jag säger också simpel och enkel är att så här, det är så jäkla pedagogiskt. När ni ser receptet så här, det ser ut som ett vanligt recept va? Men om jag säger så här, kolla upp i högra hörnet, exakt, då har ni en bokstav och en färg. Den här bokstaven och den här färgen är matchad med en påse här i, och det ska jag visa alldeles strax. Men något som ni också inte ser nu, men som jag gärna visar, är det här, baksidan. Det är liksom bilder på varenda steg ni ska göra. Det går liksom inte att misslyckas. Allt är liksom färdigmåttat. Det är så jävla genialiskt att liksom ni kan sätta era barn på att laga mat. Så fort Ivy växer upp så kommer jag sätta henne här. För det går inte att misslyckas även för henne. För det är så här, allt är färdigmåttat. Det finns liksom ingenting att göra fel på. Förstår ni? Det går inte att hälla för mycket sesamolja i, för sesamoljan är redan uppmätt. Ja men ni fattar. Nu ska jag visa i alla fall det jag pratar om. S1, färgen. Vi kollar i lådan om den finns. Nej, det var inte Y och röd. Nej, det var inte O och grön. Här! Här har vi ett S och en grön påse. Så det är alltså den vi ska laga idag. Så idag blir det alltså thai-kyckling och cashewwok. Vi sätter igång och det är nu. Men snälla, innan vi lagar den här kyckling och cashewwoken, så vill jag dela med mig min kod. Alltså vad tänkte jag på? Det viktigaste av allt. Alltså jag tänker ju på er. Och min kod är KlaraSkasse. Just nu får ni på era 5 första boxar får ni en rabatt upp till 1359 kronor. Nej men det här är, om det här var genialiskt, så vet jag inte vad den här koden är, KlaraSkasse. Den är om något genialiskt. Nu sätter vi igång. Genialiskt, färdigmåttat. Nej men alltså det är så smart, herregud. Och sen har vi en vitlöksklyfta. Kan inte gå fel. Sessitligt. Då är det bild nummer 1. Det är en liten text och då står det enkelt: koka upp en medelstor kastrull med kokosmjölk och vatten.
Det är bara en sån här grej lite intressant. Jag brukar inte koka mitt ris i kokosmjölk. Gör ni det? Nej, precis. Man får testa så mycket olika. Man får testa sina vingar med HelloFresh. Bara det också gillar jag. Att man vågar vara unik. HelloFresh står för så mycket bra, va? John, idag blir det ris som är kokad i kokosmjölk. Vad hände? John, idag blir det ris som kokas i kokosmjölk. Jag ser fram emot hur det kommer smaka. Men det lär sig inte bra, John. Men jag hade kokat och inte. Du är så jävla taggad på det här, känner jag. Woo! Den är din och den är min. Ja, den stora, den är lilla. Ja, då kan du berätta. Alltså jag älskar det här. Bra då. Det är det här återigen som jag älskar med HelloFresh. Att man gör recept som man kanske annars inte hade lagat. För jag kan inte laga såna här asiatiska recept utan HelloFresh. Alltså det blir rullians här i köket om man säger så, eller hur? Ja, thai är vardagslyxen. Känns som vi är tillbaka i Thailand här stund. Mm. Vet ni vad? Det var allt från mig HelloFresh den här gången. Och med min kod KLARASKASSE så får ni nu på era 5 första boxar upp till 1359 kronor i rabatt. All information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Och där har ni även länken. Nu ska vi avnjuta den här härliga, härliga lunchen. Så jag säger tack och hej och vloggen fortsätter. Det vi gör nu är att göra ordning rummet för natt. Och då går det till så här. Nu har vi dratt för gardinerna. Rummet börjar bli mörkt. Innan vi går och lägger oss nu så har liksom John då i det här fallet sett till så att blöjan är bytt och klar. Så att hon är liksom fräsch, tänkte jag säga. Nej, men så att hon har en fräsch och torr blöja. Efter det sätter vi på våran fläkt. Och det är som en white noise för Ivy. Så det är lite, brukar ni ha white noise så köper det. Brukar ni ha något annat köper det. Brukar ni ha tyst så köper det. Sen stänger vi dörren. Så att det verkligen blir mörkt här inne. Och det blir bara den här fläkten som låter. Och sen är det jag och Ivy. Och nu är det ibland så att John tar det här. Men nu ska jag ta det bara för att filma för er. Och då kommer det säkert ta lite längre tid för att jag ligger och filmar och pratar. Men vanligtvis går det alltså till så här nu att vi lägger oss med henne. Lägger filten på henne. Stoppar in appen. Jag brukar ligga bredvid tills hon somnar. John däremot brukar direkt så här när hon har lagt sig, hon kommer till ro, då går John ut från rummet. Och det är väl egentligen, tror jag, det är kanske bästa. Så att hon lär sig att liksom somna själv och vara lugn i att somna själv. Skulle hon på något sätt gråta eller vara ledsen, då är vi ju där givetvis. Vi kör inte på den metoden, fy fan vad hemskt. Utan det här är bara när hon så här, så fort vi liksom lägger ner henne, då brukar hon bara så här, så, och så somnar hon. Så att det har gått väldigt, väldigt bra för oss. Men vi har ju övat in det här också. Så att jag tycker i alla fall att det är ganska mysigt att ligga kvar tills hon har somnat. Så jag brukar ligga mot henne, vi brukar typ skeda varandra för att titta på varandra om du tänker. Och sen ligger jag där tills hon har somnat och sen smyger jag ut. Hej lilla Ivy, du ligger och skrattar. Du är inte redo för natten. Nej, du är inte redo för en nap nu. Nej, du är inte redo. Men vi måste sova. Vi måste sova. Ja, vi måste sova. Och som sagt, alla barn är olika. Så det här liksom fönstret av vakenhet får ni ju liksom kolla vad ert barn passar. Men till exempel som i det här fallet, Ivy visar inte att hon är trött. Så det är ganska svårt att läsa Ivy. Men där går vi bara på rutin. Ja, hej.
Hon ligger liksom och anskarvar här. Men nu förbereder jag en sån här muslinfilt och en lapp. Vi ska inte prata mer älskling, vi ska sova. Får vi se hur det här går. Men då brukar jag alltså lägga mig så här. Jag brukar stoppa in lappen och sen är det bara tysta. Och sen brukar jag även lägga över filten över huvudet lite. När jag väl ligger här så brukar jag lägga den så här. Nu har hon somnat och jag kan säga att det tog nog på riktigt typ 3 minuter för mig att ligga där och sen somnar hon. Det är som att hon vet nu att så här, sängen betyder sömn och det är därför vi släcker ner också, för att det är så här, nu ska vi sova Ivy. Och det är som att hon bara vet att då ska vi sova och jag går därifrån och hon somnar. Så alltså, det här har gått jävligt bra för oss, eller hur älskling? 100%. Men jag ska visa lite mer liksom hur det funkar under dagen nu. För till exempel det som blir lite problem är till exempel nu ska jag iväg träffa humlan. Och då kan det bli till exempel när det är dags för nästa nap. Att så här, då sover hon inte lika länge. För jag försöker att med näpen att hon ändå sover 1,5 till 2 timmar ungefär. Så att hon får bra med sömn liksom. Och sen är hon vaken 2 timmar till. Och sen går hon och lägger sig igen. Så det är så vi jobbar liksom hela tiden. Men nu ska man som sagt se om som sagt hur det går nu. För att jag ska mäta upp humlan om kanske 1,5. Så då väcker jag henne tills dess. Och sen får vi se hur det blir när det är dags för nästa näp. Antingen om vi hinner hem emellan. Eller om det blir så igen att det blir en näp i vagnen. Och då kanske det inte blir lika länge. Men det är också okej. Men bara vi försöker hålla liksom våra vakenfönster. Att de inte blir för långa. För det är då de blir så övertrötta. Och det blir ingen glad bebis. Så det är bara det. Men nu ska jag sätta mig och jobba lite grann. Men innan jag gör det så tänkte jag bara säga. Vad vi hade med oss på resan. Vad vi kände. Det här vill jag ge som tips. Att ha med er på resa. Och en grej som jag kände var så här, ett måste på en resa. Det var fläkten. Vart fan är vår fläkt? Vad fan är fläkten? John, var det fläkten? Här. Det var den här som vi satte på vår resevagn. Vi har ju Jojo resevagn, också ett måste tycker jag. Dels för att den var så jävla enkel att fälla ihop. Du kan ha den som handbagage, du behöver inte checka in den här. Utan de flesta också flygbolagen känner till Jojo. Så att de var så här, är det en Jojo-vagn? Ja, då vet de att den, man kan ha den som handbagage. Och den kunde verkligen bli jätteliten. Så den var så smidig, för då kan du ha den liksom hela vägen fram tills att du går på planet. Och då bara viker du ihop den och lägger den i hatthyllan. Så smidigt. Men på Jojo så satte vi alltså den här fläkten. Och det var ett måste. För vi reste ju till Spanien när det var typ 35 graders värme. Så det här var för oss ett måste. Och en annan grej som jag tyckte också var ett måste. Men som tyvärr då försvann i bagaget när vi reste. Det var paraplyet till Jojo. Så att hon kan få skugga. Så det var också, tycker jag, en väldigt bra grej. Sen skulle jag säga. Vad sa du? Ja, vi fick ner ett paraply av en vän som skickade ner. Så det var bra. Men sen också en liten UV-mössa när ni badar. Och sen en UV-dräkt till när ni badar också. Och jag kan säga att både UV-dräkt och badblöja skulle jag satsa på. För ibland hade vi badblöjan och ibland hade vi UV-dräkten. Men vi var ju oftast inte ens ute med Ivy förrän klockan var typ 3 tidigast. 2-3. Just för att solen var så stark. Så ja, vi tänkte ju lite så också. Men det är som sagt vad man föredrar. Badblöja eller UV-dräkt. Men jag skulle säga båda. Och en UV-hatt och en solhatt. Så solhatt, UV-hatt, badblöja, UV-dräkt, paraply och fläkt. Det var de grejerna som jag tyckte var skitbra. Sen köpte vi även en UV-filt. Och den är också bra, men för oss var det för varmt att ens ha filten. Men typ om man åker nu när det är lite svalare, även i Spanien, så är väl UV-filt bra om man till exempel somnar i vagnen och det kommer lite sol på benen. Så är det jättebra. Så det var det egentligen som jag kände var så här. Det här var bra grejer. Sen har vi även pratat om, vad behöver man när man blir förälder första gången? Vad behöver man då? För det finns så mycket prylar. Och tro mig, vi var de föräldrarna som också köpte så mycket prylar och som man bara kände så här. Det här har vi aldrig använt. Och jag kan säga, näst för mig, baby näst. Nästan en sån sak som jag skulle säga onödig. Jag vet, alltså jag, så här, jag är glad att jag hade ett näst. För när hon var pytte liten så låg hon mycket i nästet. Men man hade lika gärna kunnat lägga den här i soffan och lägga massa handdukar runt. Eller skapa liksom ett eget typ av näst. För jag tror att det är det jag kände att så här. Det var ändå inte så mycket som hon låg i själva nästet. Utan vi hade mycket så här filtar och handdukar som vi la runt och skapade vårt lilla näst. För de kan ju ändå inte rulla då liksom. Så det var vad vi också gjorde. Så jag skulle säga att näst, absolut, det är nice. Men inte ett måste. Bärsjal eller bärsele tycker jag var jättenice att ha. Och sen skulle jag också rekommendera er till en annan grej. Köp kläder som ni vet att ni kommer använda den årstiden som bebisen kommer. För att Ivy var ju en sommarbebis.
Och jag hade så mycket fina kläder. Men jag hade liksom stickade plagg, mjukiskläder, ja men så fina liksom långärmade tjocka arm eller bodysar. Och det var så här, jag har inte använt dem en enda gång. Alltså så att de försvinner ju bara ner i en påse nu och förhoppningsvis används till nästa bebis om vi får den. Så att det vart liksom så här, köp bara grejer som ni vet att ni kommer använda den årstiden. Det är klart att man hade kunnat ha en stickad tröja även i juni, det är inte det jag menar. Men fortfarande så att vi borde ha satsat mer på kortärmade bodysar. Vi hade ingen kortärmade bodys när vi kom. Vi hade bara långärmade. Och nu kunde man inte veta att det skulle bli en så varm juni som det blev. Men jag skulle säga, avvakta med kläder. Köp inte så mycket kläder. Köp ett plagg för att det är lite roligt. Och sen avvakta tills att faktiskt bebisen kommer. För ni vet inte ens, ni kanske får en jättebebis. Och då kan ni inte ens ha de här newborn size liksom. Så jag skulle säga, avvakta med allt sånt där. Vad tyckte vi mer var viktigt? Är babygym viktigt, är det några som har frågat. Vi använder det här babygymmet som vi köpte på Bonte jättemycket. Hon älskar det babygymmet. Även den här som jag trodde skulle vara ganska tråkig. Hon älskar att ligga i babygymmet och kolla på den här. För att hon ser ju sig själv då. Så att den brukar ligga så här. Och sen brukar hon liksom ligga och titta på sig själv. Så det älskar hon. Och sen skulle jag säga, satsa på en babysitter. Alltså den här som är där. Ni ser den. Den har hon älskat. Och jag kan säga att det har varit så jävla enkelt. Till exempel om John jobbar och jag är hemma på morgonen. Vill göra min frukost eller om jag tvättar eller någonting. Så hon kunnat ligga i den. Och den har ju tre olika steg. Så jag skulle säga att den för mig har räddat mig mest av alla de här grejerna man köper till bebisar. Den, jag har älskat den. Just för att hon gillar att sitta i den. Och hon får samtidigt vara med. Hon ser saker. Men man behöver inte gå och bära henne hela tiden. Och det är också varför jag tycker att bärsel och bärsjal var så bra också. Och jag skulle säga bärsel är det vi använder nu. Bärsjal tycker jag var så bra när hon var så liten. För jag tycker att då kommer hon så nära. Och det är skönt för henne än att hänga i ett bärsele. Så jag tycker att det var också en bra grej att ta från början. Och de här bärsjalarna som jag har, som är från det här märket, de är så jävla enkla att sätta på. Det ser krångligt ut, men de är inte krångliga, jag lovar. Och sen har vi kört bärselen från Nayel. Och de funkar också jättebra för oss. Vad är det mer, älskling, som vi har tyckt har varit bra från start? Bra blöjor. Bra våtservetter. Kräm till rumpan om de blir röda. Men det är så basic stuff. Jo, sen måste jag faktiskt rekommendera en sån här. En nattlampa som jag har haft. Istället för att liksom tända upp på natten och väcka typ John bredvid. Så har jag haft den här. Och så tänder man bara den här under. Och det blir lite så här behagligt mysigt ljus. Och du ser inte tillräckligt mycket för att typ så här byta blöja. Och kunna göra rent ordentligt. Och sen till mig. Jag har inte behövt så mycket amningsinlägg och sånt. För jag läcker typ inte. Jag läcker typ så här. Typ efter liksom 2-3 timmar skulle jag säga. Men annars läcker inte mina bröst liksom hela tiden. Så jag kan ju typ alltid gå utan BH. När hon typ ammar, då kan det andra bröstet börja läcka. Men då gör jag bara så här. Och håller in det i typ 10 sekunder. Och då slutar det. Kroppskontroll, ni vet. Nej, men så det har faktiskt inte behövts för mig. Det som behövdes i början när jag ammade var såna här kompresser, de här. De var ett måste för mig, för jag fick ju så jävla ont i bröstvårtorna när hon skulle börja amma. Så det här var första veckan typ. De var liksom såriga, de gjorde ont. Så de var jättesköna att bara lägga på här som en kylande liksom kompress mellan amningarna. Såna här kylande bindor och såna här grejer, jag använde inte det för jag fick aldrig ont där nere. Jag var inte heller svullen. Det var ju många som var såhär, man kan inte torka sig sånt, så man får ha den här plampgrejen som torkar. Eller blöter. Jag behövde inte den heller. Men jag vet att typ alla som jag känner använder den. Och har sagt att det var ett måste för dem efter att de födde barn. Men jag behövde inte det. För mig var det inga problem att torka med den nere eller någonting. För jag svullnade inte ens upp faktiskt, konstigt nog. Lite grann givetvis. Men inte att jag fick ont på det sättet. Vi har ju haft den här Olit sockan på hennes fot. Och nu har vi också börjat med, eller vi har testat nu några gånger med en såpåse som är från Nanit. Jag kan slänga in den här. För den ska också mäta av typ så här andning, den mäter också av alla sådana grejer. Så den har vi också testat tillsammans med kameran med Nanit. För den tillsammans med den här sovsäcken eller vad man säger, det är de som mäter av typ så här andning, syreupptagning, massa sådana grejer. Alltså man behöver inte allt, men det är faktiskt också ett bra tips.
Jag ska fan försöka fixa ett samarbete på det. Om ni hade varit intresserade och typ få en rabattkod där kanske. Det kan jag faktiskt kolla. Och om intresset finns. För då ska jag fan försöka få till ett samarbete där. Eftersom vi har helammat så har inte vi behövt någon ersättning eller sånt. Så det kan jag inte riktigt rekommendera. Den här ersättningsmaskinen från Babybresa. Den är ju helt fantastisk. Vi använde ju den en gång när mina bröst fuckade ur där ett tag. Och den är helt otrolig. Så ska ni köpa ersättning så hade jag faktiskt unnat mig den lyxmaskinen. För den är helt fucking otrolig. Det är ju alltså att den här, den står faktiskt här just nu. Eftersom jag helammar och inte använder den. Men den var ju alltså helt jävla otrolig. Alltså den gjorde ju verkligen liksom att så här, det var inte jobbigt i ersättning då. Det är ju exakt som en sån här kaffemaskin. Fast liksom en mjölkersättningsmaskin. Nej, så bra. Napparna som Ivy har, jag slänger in dem här. De här napparna är de enda napparna som Ivy tar. Hon tar ingen annan. Så det har också varit jätteviktigt. Att ha flera av dem om de kommer bort. Och sen måste jag säga muslinfiltar i alla fucking olika former. Alltså vi köper våra muslinfiltar hos Lively. Jag älskar det materialet. De är så mjuka, lena och skulle de komma över ansiktet så kan de andas igenom dem. Så det är väldigt skönt som mamma. Sen måste jag också säga ett måste. Gud, jag kommer bara på mer och mer saker nu när vi pratar om det. Överallt i lägenheten så har vi små såna här tvättlappar. Det är som små handdukar, ja, ni ser, där var lite kräks. Såna har vi så många. För att liksom kräks de eller dreglar så är det alltid bra med massa såna här. Vi har jättemycket såna. Så de tvättas i princip varje dag. Men vi har nog totalt så här 30 stycken. Så det skulle jag säga är ett fucking måste. Jag tycker att de är fantastiska. För du vill inte hålla på med så här våtservetter hela tiden. Utan då kan man ha en sån liksom. Så det är faktiskt jävligt bra. Och sen är det lite så här, skaffa en bra vagn som är skön att köra. För att jag kan säga så här, jag älskar ju min Cybex-vagn. Jag tycker också att den har varit så jävla bra nu när hon ska börja bli lite stor för nästet i. Så har det varit skönt när det har varit varma dagar och man inte vill ha det så trångt. Så tar jag ut nästet och hon ligger lös i vagnen. Och då lägger vi henne på mage och då ser det ut så här. Och då tränar ju hon liksom nacken så jävla bra. Samtidigt som hon älskar det, för hon tittar ju ut. För att Cybex-vagnen är ju så jävla smart. Att man öppnar ju upp den liksom där fram. Så hon ser ju ut. Så hon tränar nacken samtidigt som hon blir väldigt stimulerad. Och jättebra. Alltså så här. Ser ni? Så det är faktiskt riktigt bra. Sen vill jag också tipsa om en grej till som för mig har varit ett måste. Det är den här LV bröstpumpen. Också från Bonti. Jag kan säga att den är så jävla nice. Om ni vill typ kunna pumpa ut lite i flaska. Och så är den skitbra. För att den för mig är så enkel. Det kommer mjölk direkt. Den är enkel att använda. Skitsmidigt. Det blir liksom inte ett projekt. Och sen vill jag också säga en till grej. Ni ändå har det på tråden. Den här Medela nattflaskorna. Då är det den här vi använder. Och det är bara för att den gör så att det är lite så här, tar lite lång tid för barnet så att den måste suga för att få liksom mjölken. Och det är också om du får som mig som vill helamma, då blir det inte så att det är lätt att suga på flaskor och att de kanske inte tar bröstet sen. Utan det blir ändå att så här, de tar flaskan och allting men de får suga på den så som de får suga på bröstet. Herregud vad jag pratar. Nu ska jag sätta mig och jobba lite så vi hörs snart igen när det är dags att väcka Ivy. Ja, jag har suttit och jobbat men nu har jag också samtidigt suttit och pumpat. Alltså jag kan säga så här, det här är så smidigt. Och jag pumpar nu för imorgon har jag en plåtning. Och då ska ju John ha hand om Ivy så jag måste pumpa ut. Så jag tänker att det är bäst att dela upp den här med pumpningen. Det gör lite nu, lite ikväll och lite imorgon innan jag åker. Så jag tänkte att när jag ändå satt och jobbade med datorn så kan man ha den här. Och det som är så smidigt med den här är att du också kan göra så här. Man kan bara lägga den här så här, det ska vi säga. Så att den samtidigt pumpar samtidigt som jag gör massa saker. Så det är nice. Så nu ska vi hälla upp det här i en liten flaska så att den står redo i kylskåpet till imorgon när prinsessan behöver. Den här är faktiskt nu 2 dagar gammal och jag tror inte man ska ha dem längre än 2 dagar i kylen. Så den här kan jag faktiskt slänga ut. Jag vill verkligen säga det, att de här blommorna, de ser inte mycket ut för världen nu, men det jag älskar med de här, det är att de, alltså de håller på riktigt i en vas när jag sätter dem så här i vasen, typ 3 veckor, på riktigt.
Så det är så jävla värt pengarna. En sån där bukett kostar 99 kronor på ICA. Och de håller, alltså på riktigt, 2-3 veckor. Svinbra för fan. Ja, nu har vi röjt upp lite här. Nu behöver vi bara ställa ut skräpet. Så att en tipptapp kan komma och hämta allt det här skräpet. Jag kan inte stå här inne längre. Jag får panik. Vilken jävla känsla. Nu kommer jag verkligen öppna upp här och njuta av det här fina köket. Vi måste skicka tipptapp, ja. Ja, exakt. Bär du in de här blöjorna eller slink i rummet? Så. Nej, men alltså det här, alltså den här känslan med ett skinande rent kök. Fantastisk känsla. Nu ska jag faktiskt bara klä på mig lite kläder, välja ut kläder till Ivy och sen ska vi bege oss och möta humlan. För som sagt, vi ska gå och äta lunch om 20 minuter. Så jag måste hinna klä på mig, hinna vicka henne, byta blöja och sådana saker. Men här tänker jag till exempel, här vill jag amma direkt när hon vaknar. Men nu blir det nog lite tight eftersom vi ska möta humlan. Så då tänker jag att jag väcker den så sent som möjligt så att vi direkt går dit och så ammar jag så fort vi kommer fram till Mahalo där vi ska käka lunch idag. Och jag köpte som sagt, jag visade ju den här overallen nyss. Men jag köpte också så andra mysiga saker från Sara till Ivy. Kolla på den här. Så hur gulligt, det är såhär Marie, kashmir, nej vad fan. Det var så jävla lyxigt det här. Ja, 100% kashmir. Ja, det är ju lyxigare än vad jag själv har. Men en sån här liten mössa till. Och jag tänkte idag, så tänkte jag att man kanske kan ha det. För idag är det faktiskt bara 13 grader ute. Men det kanske ändå är för varmt eller? Fast den är väldigt, väldigt tunn. Alltså ni ser ju, den är extremt så här tunn. Blir hon för varm eller... det här är okej. Jag såg att Kinsa precis var ute med vagnen. Hon hade till och med lagt över täcket över vagnen. Så att, vet ni vad? Jag tror det får bli det här plagget för Ivy idag. Det blir nog bra. Jag köpte även en skitgullig. Alltså kolla den här kottan. Kolla. Alltså jag gör. Så gullig. Och en till sån där liten mössa. Men alltså du vet, jag känner bara återigen. Ivy är så stor. Så att det står 3-6 månader. Man bara, jag ser att det här kommer vara jättetajt på Ivy. Vi får se helt enkelt. Men den här overallen, alltså jag är kär. Men vi gör så. Vi väcker henne, sätter på henne kläder och sen går vi. Flera av er som har skrivit till mig bara, varför väcker ni henne om hon vill sova? Men det här är ju också för att återhålla de här rutinerna. Och ja, så att hon liksom ska kunna vara vaken lite till. Så att hon inte sover jättelänge nu och inte sover på natten till exempel. Det här funkar liksom återigen för oss. Så jag säger inte att det här funkar för alla, men det funkar för oss. Jag ska väcka henne nu, byta blöja. Och sen då ber vi oss och möter humlan. Alltså, nu ska vi byta blöja. Ska vi byta blöja, älskling? Ja, du får sträcka på dig så att du vaknar till, mitt hjärta. Jaha, du kanske inte behöver byta blöja. Den var ju helt torr. Har du inte kissat på hela näpen? Va? Har du inte kissat på hela näpen, mitt hjärta? Du är tröttis. Ja. God morgon. Hej. Hej. Va? Alltså jag äter upp dig, vet du det? Alltså och de här små fötterna gör mig galen. Du är det sötaste jag vet. Gosunge. And she is ready. Kolla vad gosig du blev, baby. 3-6 månader slängde i väggen. Den här kan jag ju som sagt ha typ max 2 veckor till. Gud vad du varit söt till den här. Nu går vi och möter humlan! Yay! Du är den absolut gulligaste jag vet. Förstår du det? Nu går jag här igen över henne som ett stort jävla monster och bara, Du är det gulligaste jag vet. Ja, nu har vi mött upp humlan, 10 år senare. Men, alltså, fint folk kommer sent, humlan. Och det var inte jag som var sen, det var hon.
Hon var väldigt fin idag. Vad sa du? Hon var väldigt fin idag. Visst är hon fin? Ja, hon är så jäkla. Men jag älskar då liksom att hon har ingen strumpor på sig. Nej, jag vet. Jag måste verkligen köpa mamma. Toppen mamma. Gud, vilken mamma-tjej. Nej, men. Herregud. Nu i alla fall, precis som jag sa, nu ammar jag. Och sen om typ 1,5 timmar till 2 timmar, då ska hon alltså sova igen. Så bröstet somnar hon inte vid, utan det är liksom under tiden mellan, i vakenfönstret. Precis som vaknar, då ammar jag. Vaken, leker, stimuleras och sen sover hon. Och sen börjar vi om, och sen börjar vi om, och sen börjar vi om. Ni fattar. Nu ska vi äta, jag valde en Temptation Island. Det är typ någon asiatisk sallad, jag har inte testat den innan. Med tempe? Ja, med tempe. Och sen en, men snälla den här lastbilen, han förstörde allt. Sen en ismatcha. Humlan har tagit en latte, en avokadomacka, en chia pudding och en god chokladboll, så vi kanske kan dela på det. Ja, det är givet. Oj, du är sån. Ja, sån är inte jag. Som tänker på andra, du vet. Just det, jag tänker inte på andra, jag tänker bara på mig själv. Bara på dig. Just det. Ja. Just det, efter det här kan man gå in på apoteket och berätta för kvinnan när jag har gått för mina ändtarmsproblem. Nej, jag vill inte följa med. Det kanske vi kan berätta faktiskt. På tal om dem, det har typ blivit bra i min röv. Mollykålen har jag inte tagit nu på några dagar, men jag tog en på som dagen. Och det hjälpte mig jättemycket för avföringen blev liksom lös. Oj. Just det, folk äter ju här. Äter här. Ja, toppat. Ja, nu äter vi också. Vi kan berätta, jag kan berätta mer snart om ändtarmsproblemen. Jag får tårar i ögon. Vadå? Hon ligger ju liksom här och leker med sina små kompisar. Hej, hej, kaktusen! Nej, hej, vad fan är det här? En lama, eller? Ja, det är en lama kanske. Vatten. Ja, hon leker med sina kompisar. Jag kollar. Hon har kul där. Hon har verkligen trevligt. Humlan, det är viktigt att berätta när man är nöjd, vet du. Ja, det är så. Kom här nu. Nu är vi på apoteket. Du, jag ville bara säga att min röv just nu mår prima. Nej, men Humlan, det är viktigt att berätta när man är nöjd. Det vill jag säga. Hej då. Viktigt att berätta när man är nöjd. Jag är en nöjd jävla kund, Humlan. Därför är det viktigt att gå in här och berätta om ändtarmsproblemen och att de verkar bli lösta just nu. Nu ska vi stoppa in ett kuvert. Det här är nu. Ska jag ta blå eller gul, Humlan? Det här vet inte jag. Då kollar man här. Då står det 110,58. Då kollar man... Var? Jo här, lokalpassen börjar på 10. Ja, exakt. 110. Det stämmer. Nej, vadå? Humlan, lokal, det är väl bara Stockholm? Det här är ju Stockholm, min dumma jävel. Aha. Gud, vilken attityd. Den här då? Hjälp. Den ska vi gå och de ska vi lämna in. Kom, Humlan. Jag ska hämta ut ett litet paket, men jag har glömt mitt lägg. Vi får se hur det här går. Du, jag ska hämta ut den här. Men nu har jag glömt lägg. Jag kan skriva in personen. Alltså, de här känner mig. Ja, jo, det förstår jag. Hej då, vi ses snart. Bra dag, hälsa. Men va? Kolla, Ivy. Nappen, var är nappen, Ivy? Alltså, hon hade den precis i munnen. Har hon tappat bort den eller gör det? Ja, ofta hon bara... Puff, nej, men jag och så hamnar den där. Så här. Men vart är nappjäveln? Hallå, barn. Vart är nappen? Vart är nappen? Där var nappen. Hitta! Varsågod! Då! Nej. Det är så god som man får en älskling! Man får inte honom! Man bara... Vad är det för två kärringar du ser här? Alltså jag undrar verkligen så här. Hon tänker att det är vi så. Ser det här söta. Och så ser hon oss, du vet. Nej, jag vet hur hon ser dig. Ja. Fortsätt prata om henne, ska jag visa hur hon ser dig. Gullig, och du är så söt. Och jag vet att du går på sig. Precis, det är så hon ser dig. Ja, fantastiskt. Vilken underbart. Skön, vilken jag tycker skönhet. Du ska sluta prata med henne nu. Ja, hon kanske blir det. Mardröm. Kom igen för livet. Mardröm är det. Och nu är jag hemma igen. Och Ivy råkar faktiskt somna i vagnen. Så... Nu bär vi upp henne och lägger henne in i sängen så att hon sover i 1,5 timme till 2 timmar. John rev bara allt här på vägen. Nu sover Ivy igen. Alltså på riktigt, när vi gör så där, det går på, alltså nattningar går på typ så här 2 minuter innan hon somnar. Och även fast inte hon har somnat helt, att hon ligger och blundar och man märker att när som helst kommer hon somna, då går ju vi ut. Och sen sover hon.
Men som sagt, var med på att i början kan det ju bli lite så här att hon vaknar, men försök liksom söva om dem och söva om dem, söva om dem, så att de ändå får sin nap liksom. Det har jag märkt stor skillnad på Ivy i alla fall. Och sen skulle jag säga A och O, låt inte din bebis somna vid bröstet. Hur mysigt det än är, så Ivy somnar aldrig vid bröstet, utan äta, det gör vi, men då äter vi inte snuttar, för då blir det ju annars att så här, mitt bröst blir som en snutte för henne, och det är det vi inte vill. Så äta en separat grej och sova en annan. Och det är liksom nästan regel nummer ett. Men alla de här frågorna och allting, då skulle jag säga vänd er till sovande barn återigen. För att det är hon som kan det här. Det är hon som lägger upp en plan för just ditt barn. Och jag är jävligt tacksam att vi tog den hjälpen. För oss har det hjälpt som fan. Men som sagt, alla de här små detaljerna, hur ni ska gå tillväga för att liksom börja med det här. För ju senare man börjar med sin bebis eller med sitt barn, desto svårare är det ju. Och vi säger nu att du sitter här med en tvååring och bara, alltså mitt barn sover inte. Nej, men hon kan ju hjälpa dig även där. Men då är det ju på ett annat sätt. Och även om du har en bebis som är lika gammal som Ivy, så kanske ni måste göra på ett annat sätt. Och det är därför ni kanske då behöver hennes proffshjälp liksom. Men jag har ju lovat er bara att gå igenom hur vi gör. Och det här är i alla fall hur vi gör. Men jag tänkte duscha nu, sticka till Farmano fort, föna mitt hår. Så jävla nice. Och sen tänker jag att vi ses när jag kommer hem igen. För som sagt, vi har ju fortfarande mat att äta från HelloFreshen som jag lagade faktiskt igår. Så den ska vi äta nu till middag, tänker jag, som rester. Och ja, och sen kör vi en nattning, alltså för natten, när jag är tillbaka från Ferman och har fönat håret. Så gör vi det. Så nu har vi sovit lite, jag har fått lite jobb gjort. Och nu är klockan snart 7. Så nu ska vi börja vår kvällsrutin. Och vad är det, Ivy? Jo, vi brukar lyssna lite på musik. Vi brukar dansa. Vi brukar sjunga. Och sen brukar vi bada. Ska vi börja med bada? Så då går vi in här. Och så tappar vi upp en litet bad i din lilla balja. Och så badar vi lite. Och sen blir det lite sångstund. Och sen blir det läggdags. Hej, hej, hej. Nu luktar du gott. Nu ska vi bara smörja in dig. Det är alltså nästa steg. Och just nu har vi kört med den här Special Care Junior mjukgörande hudkräm. Den tar vi och testar, eller hur? Och sen efter insmord och bad så är det pyjamasdags. Och nu är det dags för sång. Och då brukar vi köra typ såhär Mio Mio Mio. Jag brukar köra alla din sången. Vi brukar köra alfabetsångerna, Majas alfabetsånger. Jag körde dem när jag var liten. Ja, vi brukar köra lite olika. Men ikväll blir det nog, ska vi köra Mio Mio Mio? Den kör vi. Och sen, och när hon blir lite äldre, då tar man ju även in läsning här. Alltså läsa en bok. Men riktigt dit är vi inte. Eller där är vi inte än. Så det här brukar liksom bli vår kvällsrutin. Liksom att vi släcker ner lite. Vi brukar i alla fall typ tända upp lite ljus. Ha lite mörkt så att det är liksom nedsläckt. Men nu tänker jag att jag gör en liten annan variant. Bara så att ni ska se i kameran. Så att det inte bara blir mörkt. Men vi testar. Så nu blir det lite dans. Dans, så kan jag säga, då kommer hon ner i varv, hon är lugn, jag bär ner henne, lägger henne i hennes säng, lägger filten, lägger nappen i munnen och sen går jag ut från rummet och hon sover. Så här enkelt kan det vara. Jag vet att nu är det många som hatar mig. Och då tänkte jag bara säga det att nu kan det vara så att nu kommer jag gå och lägga, nu klockan 7:30. Det blev lite tidigare idag och det är bara för att det blev en kortare nap, sista napen. Så hon fick gå och lägga sig 7:30. Nu kommer vi kanske gå och lägga oss vid 12 och då toppar jag upp med lite mat och sen sover hon antingen hela natten eller vaknar hon typ 5-6 och vill ha lite mat och sen sover hon till typ 9 eller när jag väcker henne. Och jag tror att det har mycket att göra med att liksom napsen hålls, hon får fullt med mat, hon är mätt
Och då sover de bra helt enkelt. Men så här, jag har fått jättemycket hjälp av sovande barn. Så att vill ni ha liksom mer hjälp så kanske passar er också. Så ta hjälp av henne. Hon är grym faktiskt. Men nu ska jag visa henne. Och sen säger jag faktiskt tack och hej. När Ivy går och lägger sig så är den här vloggen slut. För att den här vloggen skulle ju verkligen handla om Ivys sovrutin helt enkelt. Glöm nu inte koden hos HelloFresh eller allt finns i beskrivningen och det vet ni. Men jag säger godnatt och hej då. Och nu kommer vi säga godnatt till Ivy.